Hej och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska jag göra egen havremjölk för första gången. Så jag tänkte att ni får vara med mig och se hur det går. Och det finns flera anledningar till att jag vill göra egen havremjölk istället för att köpa färdig. Dels mer ekonomiskt, först och främst. Jag vet vad som är i den exakt. Och dels mer miljövänligt. För det är ju ändå plast i de här tetraförpackningarna, eller tetraförpackningar. Vad heter tetraförpackning? Ja, men det är i alla fall plast i förpackningarna. Så jag tänker, jag ska testa att göra egen. Om det är så att det inte blir något gott eller jag känner att det inte riktigt fungerar för mig. Men då får jag väl fortsätta köpa, men målet är ju ändå att kunna göra så mycket själv. I den mån lust, ork och tid jag har. Jag följer alltså receptet från Tasteline. Det är gjort för 7 deciliter. Men jag kommer halvera det. Eftersom det är första gången jag gör. Och jag vet inte om jag kommer tycka om det. Så det blir bra slöseri om jag gör hela 7 deciliter. Där har vi havregrynen. 1,5 deciliter havregryn. Så har vi sil som jag ska använda, för jag har ingen sån här nötmjölkspåse. Agavesirap. Stavmixer. Så nu är det bara, och sen ska jag ha olja i också. Jag har rapsolja där bak. Jag tänker köra rapsolja och inte kokosolja. Så det. Och sen så lite salt. Så, nu ska vi börja.
då var det klart. Det var väldigt enkelt att göra själva mjölken. Nu är det bara upp till bevis ifall det funkar i kaffet. Det är det som liksom är det viktigaste för mig. För jag dricker annars inte vegomjölk som den är. Utan det är liksom i kaffet. Annars dricker jag typ aldrig mjölk. Så upp till bevis. Men jag ska ställa in här i kylen en liten stund. Så starta kaffet. Så får vi se. Okej, upp till bevis. Inte så pjåkigt faktiskt. Helt klart godkänt. Kommer definitivt fortsätta med. Kanske experimentera lite med smaken. Man kan ha i vaniljpulver. Kanske mer sirap för att göra lite sötare. Men helt klart värt att fortsätta med. Så jag tycker det har varit lyckat första försök. Det är helt klart att ha i kaffet. Och som sagt, jag kommer fortsätta experimentera lite. Ha lite andra do-it-yourself-projekt på G. När det kommer till ja men, drycker, mat och sånt som man gärna köper färdigt. Men billigare göra eget. Så fortsätt prenumerera om ni vill fortsätta se såna här videos. Då syns vi i nästa video. Hejdå!